Nå kör vi ju så här. Skummelt! Hjälp! Hjälp, det är skummelt! Vi vill lämna så här då. Och jag... Lite kommer sån där plötsligt så kommer det. Och så var jag chock! Chock! Men det är dritlångt med! Kom igen, snabbare, gå död på den här. Det ser ut som huvudet Erik som blir slått. Vi måste sitta på sån stor där så ser du vilket trovärdigt. Sån. Vi stoppar den av eller så börjar det vara tjej. Wow! Erik som kör på den. Ja, vad gör du? Lägg den upp det där. Ja. Lägg den på det. Du kan tänka på något.